Ett par nätter med minusgrader mitt uppe i vårvädret avvärde en hotande katastrof. Stadionisen blev perfekt lagom till bandyfinalen. Och när så solen frikostigt strålade över Stockholm kunde bandyfolket glömma sina bekymmer. Publiksiffran 27 200 var rekord. Skutskär och Västerås sätter finallagen. Liksom för 15 år sedan då de båda klubbarna också möttes i stadionfinal måste Skutskär nu byta ut sina gröna tröjor mot vita eftersom Västeråsarnas dräkt också har grönt i sig. Den här gången var Skutskärspelarna också försedda med vita kepsar. Omedelbart efter starten kom Skutskär fram i sitt första anfall mot Sven-Olof Jonsson, Västerås duktiga unge målvakt, som under första halvlek hade den starka solen rakt i ögonen. Det första anfallet resulterade inte och nu går Västeråsarna fram. Men hur det nu var så hade Alf Skutskärs anfall mera sting, åtminstone i den här halvleken. Skutskärs kedja flöt bättre och detta särskilt sen Stöven Öberg hoppat in i 8:e minuten. Skutskär är framme igen, men målvakten räddar. Men inte heller store Bosse Nilsson behövde vara sysslolös. Han kastar sig här så det knakar i stadionisen. Skutskär forcerar åter. Både boll och målvakt går över kortlinjen. En spelare kolliderar så illa med en vaktmästare att denne faller och slår huvudet i isen. Spel i riktning mot Skutskärs målbur, men där står Bosse och tar lugnt hand om bollen. 29 minuter av matchen har gått. Skutskär anfaller. Stöven dras ut åt höger och klämmer till ett praktskott som hamnar i nättaket och ställningen fullt rättvist 1-0 till Skutskär. Men Gurkorna tappar inte modet för det. Nu är det de som är framme igen. Och så böljar spelet fram och åter med de helvita Skutskärspelarna i överläge. Pass på nu. Skutskär pressar hårt och där har Boive Åkerlind kommit fram och skjuter andra målet under benet på Sven-Olof Jonsson. 2-0 som också blev ställningen i halvtid. Det vore kanske inte riktigt att säga att Västeråsarna hade övertaget i andra halvlek, men betydligt bättre spelade de i alla fall än i den första. Bosse Nilsson i arbetslöshetslag pratar och gestikulerar. Kollegan i andra målet hade hett om öronen. Västerås har fått ett frislag framför Skutskärs mål. Bosse räddar med en skridskoparad. Ett Skutskärs mål underkännes eftersom skytten låg på isen och slog. Västerås anfaller. Hörna. Hörnan slås. Och där sitter han. Sven-Erik Broberg heter Västeråsskytten som hittade rätt när knappa 5 minuter var kvar. Men 2-1 till Skutskär stod sig hela tiden ut. Målvakterna poserade så här för fotograferna efter matchen. De hade gjort en fin insats båda två. Skutskärslaget visade sin tacksamhet mot stora Bosse genom att hissa honom. En icke föraktlig prestation bara det. Och så till sist, svenska mästarna i sedvanlig formering.